Pasz, nie ma problemu. A po tym, jak ja tak? Yeah.
Det är fortfarande.
Det där tycker jag var fel, alltså, blåsa av. Han hade ju faktiskt bollen fortfarande. Han stoppade ett uppspel där, domaren. Ja, men det spelar ingen roll det. Han ska låta anfallet gå vid, sen skulle han ge ett gult kort. Fått några chanser. Ja, eller hur? De har missat sin kvot. Precis. Gustav, där i! Upp i bollen! Men det var väl inte helt lyckta. Nej! Yes, sir.
Bro, dör. Jättemycket på! Men han ramlade ju ner! Och på bollen där! Jag tänkte att det inte var frispark. Stäng in den, stäng in! Ja, jag trodde det också. Oscar, ja! Ja!
Hej!